Hur uppfostrar du din dotter för att hon ska bli jämlik? Nej, men, alltså, det är så mycket man läser om det där just när man har en dotter. Man måste tänka, det är många begrepp som man måste förklara för henne. Jag läste om det här burkini nu, ja, som är på tapeten, och jag förstår inte riktigt vad grejen är. Alltså, nej, okay. det är ju gott framförallt. Är det gott? Thomas, vadå, gott? Alltså man lagar, man slänger ihop. Alltså när barnen kommer hem från skolan så slänger det är lite ägg och lite mjöl och lite socker in i ugnen. Nej. Bara vips, 220 grader och sen kommer de ut och så. Sen såklart en kontrovers, vad ska man lägga på burkinin? Ska det vara hallonsylt eller ska det vara vaniljkräm? Vad lägger du på burkinin då? Det kan vara allt möjligt alltså. Det kan vara vaniljkräm och hallonsylt på en bra dag. Alltså, så att det är det. Men när man hör att polisen är nere, man vet ju att poliserna älskar sötsaker och så vidare. Ja, just det. Men när man hör att de är nere i Frankrike och nallar liksom små burkinis bara för att ha till eftermiddagskaffe. Då har det gått lite långt, jag tycker. Ja, det kan jag tycka. Okay.